Välkomna till Smedsgårdens annex och Sandvikens vänners tisdagsträff. Idag vill jag också göra reklam för den 10 december. Då är ni så välkomna att äta jultallrik på Kanalgården klockan 18. Förlåt, bra att ni är med. Kanalkiosken gäller, ingenting annat. Och det är klockan 18. Det blir kall jultallrik, 175 kronor. Kall och varm jultallrik, 255. Man kan betala med Swish eller via vårt bankgironummer. Jag kommer att lägga ut information om det här på vår Facebook-sida. Men idag är det någonting annat som gäller. Det är en stor glädje nämligen att få hälsa dessa två gäster välkomna. Vi har Jessica Andersson, regissör och manusförfattare till en ganska stor mängd teaterföreställningar nu. I alla fall över 10 stycken har hon producerat på typ 5 år. Musiken till dessa musikaler står Viktor Ståhl för. Vi hälsar båda välkomna. Yes. Hör ni mig bra? Ja, vad bra, för annars får ni... Ja, jättebra, eller? Jag tänker ju att det här definitivt kan vara ett samtal. Så har ni några frågor, eller det där får du förklara, hojta till. Annars så drar jag bara på och jag kan prata hur länge som helst. Jättekul att få vara här. Jag tänkte säga varmt välkomna hit till Smedsgården, men det är ju jag som kommer till er lite grann. Jag har ju faktiskt varit här ganska många gånger, för många av våra sommarlustspel repeterar vi just här inne och här utanför. Jessica Andersson heter jag, lätt att komma ihåg, samma som sångerskan. Så jag tänkte att jag ska inte satsa på sång. Så det fick bli regi och musikal istället. Men musikal kan man berätta, alltså jag gillar berättelser. Ni vet, film, tv och teater och allt sånt. Och man kan göra så himla mycket med musikal, för musik väcker känslor inom en och sådär. Jag vet inte hur mycket man vill veta om mig, så, men jag är från Sandvikens kommun. Född och uppvuxen i Läm, och som en liten by utanför, eller i Storvik. Sådär. Pluggade i Värmland, skulle bli musikalartist. Oh, vad fint. Det skedde sig också. Så att, och där träffade jag Viktor i Värmland då. Och sen så åkte vi till Skåne, satte upp lite musikaler. Han skriver musiken, jag skriver manus. Och på den vägen är det. I kväll så kommer jag att prata ungefär 45 minuter. Jag vet inte hur länge ni brukar hålla på. Det kan gå mycket snabbare. Eller så kanske ni har några frågor, så vi är här hela kvällen. Lugnt för min del. Men framför allt, det är svårt att prata om teater. Så vi kommer att visa lite för er. Lite grejer och så. Och även där, höj, sänk. Funkar bra. Men ja, jag blir liksom så här lite nostalgisk när vi satt ihop det här med alla de här affischerna, bilderna vi har gjort. För det har gått så himla snabbt. Jag ska prata lite om de tre större projekten vi har gjort. Om Vilhelmina skog, The Grand Lady, Konsun och även Brukskogsunga som vi satte upp nyligen. Och sen så kommer jag dra lite snabbt om Högbo. Jag kommer också vara lite virrig. Jag har nämligen varit med om en liten olycka för en månad sedan ungefär. 2 veckor innan premiären på Brukskogsungar så ramlar jag ur bilen och har en nerv i kläm. Så jag är lite...
Jag tar lite smärtstillande och lite såna här roliga piller. Men om man säger så, jag har aldrig varit så avslappnad under ett projekt någonsin. Jag har bara suttit och, det här blir jättebra. Spring ditåt. Ja, men brukskogsungar blev bra. Och vi ska prata lite mer om det sen. Så en liten förvarning om allt. Yes, musikalen om Vilhelmina skog. Är det någon som har sett den? Nu är det så här handuppräckning. Men det är ändå hälften. Ish. Ja, när vi flyttade hit för något år sedan. Jag flyttade tillbaka hit och drog med mig han. Vi vill ju satsa på musikaler. Man kan berätta så mycket med musikaler. Det är sång, dans och det är känsliga ämnen. Det kan vara om sorg och smärta, men det kan också vara kabaret. Så det här var det första stora projektet vi satte upp på Folkets hus i Sandviken. Den lyckades faktiskt så bra, så vi ville ta den till Gävle. Så vi spelade den i våras på Gävle teater. Ja, The Grand Lady. Innan jag började prata om vem hon var, vet alla vem Vilhelmina Skog var? Det är ingenting att skämmas för. Jag visste inte vem hon var förut. Det hela började när jag var i Storvik på Vilhelmina-dagen. Där firar man alltid Vilhelmina-dagen. Man äter bakelser och har det jättetrevligt i stationshuset. Och då skulle jag prata om henne, gestalta om henne. När jag läste materialet om henne så blev jag helt... Vilken kvinna! Wow, kärlek vid första ögonkastet. Men alltid när man ska börja med ett projekt. Jag har en fantastisk karaktär. Research. Vilhelmina Skog, drar lite snabbt, var en ung kvinna. Ja, hon var väl ung någon gång. Men hon tog sig som 12-årig flicka från Gotland till fastlandet i Sverige. Och började arbeta upp inom hotell- och turismbranschen. Eller framförallt hotellverksamheten. Och hamnade i Gävle och sen hamnade hon i Storvik. Och byggde hotell- och restaurang. Och det gjorde hon ju även inte bara i Storvik utan Bollnäs och längs hela den här Gävledala järnvägssträckan. Hon drog även telefonlinjerna, reste mycket utomlands, introducerade sallad till maten. Och när man läser allt det här med det, för det finns otroligt mycket, det är framförallt att bryta ner det till, vi ska göra en musikal på 2 timmar. Hur gör vi då? Jag väljer ju såklart ut vad jag vill berätta. Men framförallt, vad vill publiken veta? Vad är kärleken? Men det står att hon var ihop med, liksom, träffade den här mannen och inga barn. Och så här, aha. Men hon kanske träffar han på det här sättet. Man får ju använda sig lite fantasi för vad som är fint på scenen. Det där var Vilhelmina Skog. Vi använde då bilderna från när vi satte upp den i Folkets hus och filmade. Och så använde det som marknadsföringsmaterial när vi satte upp den i Gävle. En fantastisk historia. En fantastisk kvinna. Man måste ju vrida och vända upp lite på saker såklart. Men samtidigt så... hon kan ju stå och berätta om det här har gjort, det här har gjort, det här har gjort. Men det kanske inte blir lika intressant som när man hör från andra.
tanterna på stan som skvallrar, har ni hört om hon äger innan? Eller när barnen då sitter i källan och torkar glas och sjunger halv nio till två, tre på natten, så är vi här i disken. Och om och om och om igen. Och så ser man hur åren går förbi, hur Wilhelmina klättrar upp. Hon torkar glas, hon börjar städa, hon får stå och ta hand om gästerna och så vidare. Man kan ju så otroligt mycket hoppa i tiden med musik. Vi använder ju oss av, som ni såg, bilder i bakgrunden. Och det gjorde vi även i Konsum, som jag ska berätta lite om strax. Och det är mest för att fasen var enkelt. Vi tar en bild på Grand Hotel och sen så fattar vi att vi är på Grand Hotel. Någonting vi faktiskt inte utnyttjade på brukskaksungar. Men jag kör vidare till Konsum. Så att det är alltid så här, men vad vill man veta? Konsum satte vi upp förra året. Även det, ett mastodontprojekt. Ungefär 30 personer på scenen. Det är dansare, det är amatörer, det är professionella skådespelare. Vi gör ju så att vi tar många från hela Sverige i princip, från våra kontakter. Konsum spelas av Emil Holmgren från Årsunda. Det var ett måste för mig att han skulle vara den. Men hans fru Betty spelades av Helena Wallin, som är från Göteborg. Och jag tycker att det är fantastiskt att se hur amatörer och proffs verkar tillsammans och bara höjer upp varandra. Det är så himla skönt när man säger att jag kan skriva ett manus och texter. Och så här. Det säger ju liksom ingenting, utan det är skådespelarna som måste lägga undertexter under det här. Och med Konsum var det var ett mastodontprojekt. Jag kommer ihåg, vi hade gjort Vilhelmina skog, vi hade gjort högboföreställningar och skrivit nytt hela tiden. Det är ett heltidsjobb för mig och Victor. Det är mycket research. Ja. Jag antar, jag hoppas att alla här vet vem konsul Göran Fredrik Göransson var. Så jag ska inte gå in på honom för mycket. Men jag kommer ihåg att jag låg hela sommaren i, ni vet vad 30 graders värme då, i skuggan med de här böckerna. Och jag sa till liksom Victor och mamma och pappa, så det är så tråkigt. Och jag orkar inte. Varför ska vi sätta upp om honom? Man blir ju svettig bara för att tänka på det. För det är Konsum. Det värsta som skulle kunna hända är att någon kommer upp efter föreställningen och säger, så där gick det inte till. Då händer det här och då händer det här. Så att jag har ju garderat mig i allting jag gjort. Jag är väldigt historiskt och kulturhistoriskt intresserad. Jag tog tidigt kontakt med Tommy och Gunnar. Framförallt kom jag första gången jag pratade med Tommy var jag stod på Valhalla där vi repeterade och hej, du, de här fina bilderna som ligger på Sandvikens vänner. Får man använda dem? Och det var jag blev så himla glad när jag visste att vi kunde göra det, för det är så otroligt mycket mer till historien. Vissa bilder på han, vissa bilder liksom. Man kommer nära kontakt med det som faktiskt utspelade sig här för 150 år sedan bara. Hur samhället växer fram. Vi vill inte göra en hyllning till Konsum. Inte direkt, men en hyllning till Sandviken. Vi vet vem han är och vad han gjorde. Men hur gjorde han det? Och vad inträffade på vägen? Hur var det med hans familj? Det var jag väldigt nyfiken på. Det är liksom de här böckerna sa ju siffror, statistik som man fattade att okej, och shit, nu gick de i konkurs. Men det är bara siffror, det är bara kartor på hur det växte. Så att det var så jävla tråkigt, jag orkar inte. Men jag hittade mycket, mycket spännande i materialet såklart. Och det brände faktiskt till rejält när jag var på arkivet, Sandvikens kommunarkiv där Bosse Hedblom jobbar. Han tog fram jag vill ha material om konsul Göran Fredrik Göransson. Vagn efter vagn efter vagn och gamla brev som barnen har skrivit till honom. Lilla Elisabeth, 6 år tror jag hon var, när hon satt och skrev med sin fjäderpenna. Och hans söner som skriver, kära älskade pappa, det här har vi gjort idag och så vidare. Och det var mycket så. Mycket kära, älskade
pappa, liksom, inte kära far, utan det var så personligt. Och man läste hur de, jag bekymrar mig över Josefina, hennes äktenskap med han. Och så. Det var så otroligt. Så det utforskade jag väldigt mycket. Det är det jag tänker att publiken också vill veta. Om förhållandena, kärlek och hur det var på vägen. Flera sa till mig, bland annat Bernt-Olof Andersson, att fast du vill inte skriva om Dalbritta istället? Eller Dalbritta, det är hur man säger det. Och jag sa, kanske inte. Men jag valde faktiskt att ha med hennes dotter. Så i akt 2 av konsten så hade vi mycket med arbetarna, deras. Jag hade ju inte 300 man på scenen som grävde en kanal, men det kändes nästan så. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar med att hon var inte med, men de pratade mycket om Dalbritta. Många karaktärerna nämnde henne på olika sätt. Så man som publik tänkte, vem är hon? Var är de? De pratar mycket om henne. Och sen typ bland det sista som händer i en arbetarscen är att hon kommer in, säger en replik och sen springer hon ut igen. Och för mig tycker jag tycker det är jätteroligt. Det är så här min humor. Men det är mycket så här, om jag tycker det är roligt, då kanske det finns någon annan som också tycker att det är väldigt småroligt. Jag tycker att vi har väldigt bra här på det lokala. Men då måste det vara någon som drar igång det. På det sättet har jag och Viktor det lite lättare kanske än andra. För vi startar projekten. Det är inte lätt att starta projekten ska jag säga. Men för en musikalartist i Sverige är det inte lätt idag. Våra vänner som utbildar sig inom det här, det kostar otroligt mycket pengar att få gå en sån här utbildning. Och sen så spenderar man hela livet i princip att betala tillbaka skulder och söka roller. Som inte finns. Sverige sprutar verkligen ut musikalartister varje år. Men hur många musikaler sätts det upp i Sverige? Lite så. Så på det sättet har vi det bra, för vi kan liksom, ja, du har inget jobb, men jag kom till Sandviken. Vi är bra. Konsul Göransson. Konsul Göran Fredrik Göransson. Mastodontprojekt. Men han fyller ju faktiskt 200 år i år. Man kan ju tycka vad man vill. Alltså, konsul eller konsul. Det är väldigt olika syn man har på det här i Sandviken, märkte jag. Så man vill inte få upp han att han är en gud. Utan man vill verkligen ha med båda sidorna. Och det pratar jag jättemycket om med vissa personer, vissa historiker, till exempel Elvert Eriksson från Storvik, om ni vet vem han är. Han är ju liksom konsen, medan Bernt-Olof Andersson bara nej. Och det tyckte jag fram, och få fram båda grejerna. Ingen människa är ett helgon och ingen människa är ju en djävul heller. Så det var framförallt det som jag tyckte också att Emil gjorde så jäkla bra. Visa det här temperamentet som konsen hade. Men också den väldigt kärleksfulla familjefadern. Så att man kan tycka liksom vad man vill om honom. Men utan honom så hade vi inte varit här idag. Och jag hade inte stått här liksom. Men så i januari i år så klippte vi ihop en liten grej utifrån musikalen. Som vi tänker visa. Att en anläggning som denna endast är uteslutande gjord för de materiella vinsternas skull, utan och förberedande för glädje och lycka åt de många underordnade. I minnet av vad som för 25 år sedan genomfördes är ett stort behov för mig att få uttrycka min tacksamhet och erkänsla till alla de som då på ett eller annat sätt bidrog att genomföra Bessemers-metoden och att till ett gott slut bringa det kostsamma och sinnesprövande experimenten. Efter 25 år har man kanske glömt en del av oron, men jag har den i frisk minne och måste nu få uttrycka min djupa tacksamhet till alla er, mina beprövade gamla vänner. Även till de biträden som jag under dessa 25 år haft såväl bland tjänstemarknaderna, personalen som arbetarna, såväl närvarande som frånvarande, anhåller att få uttala min hjärtligaste tack. Och jag kan försäkra att i allmänhet gjort sig förtjänta av sina principalers erkänsla och min tacksamhet. Nu
är allt lyckat. Dessa ord och sättet ni uttrycker dem på är så djupt inristade i mitt minne att det därför alltid kvarbliva. Det var lite från Konsun. Jag gillar verkligen den här videon. Det är verkligen det Emil då som Konsun då berättar är ju ett brev. Det finns ju kvar det han då berättade eller sa till arbetarna som ett tack från honom. Jag köttade det ganska så hårt. För jag tror det kanske var 4 sidor tittar jag på dig. Den är lång i alla fall. Så jag tog med lite bitar som jag valde att han skulle säga då innan vi slutade musikalen med att då komma in i framtiden. Ni såg dansarna, när han ser, kommer in då i reflexvästar. Från de svartvita bilderna som jag haft så blev hamman i färg. Man ser röda löv och vi kommer in i framtiden. Och de här arbetarna tar på sig orangea hjälmar och sen så. Och sen är det typ slut. Det tyckte jag var en otroligt häftig grej. Mycket med våra saker. Man brukar ju fråga, vad kommer först? Orden eller musiken? Skriver han musik och sen sätter jag ord på det? Eller så, ja, den grejen. Man kan ju säga att det första som kommer är att vi bokar lokal. Och har ett kontrakt. Sen så vet vi inte så mycket mer. Med Konsum, vi visste inte ens hur vi skulle göra sista scenen när vi började repetera. Många av våra repetitionsperioder är ungefär 3 veckor långa. På heltid då. Dels för att vi har mycket skådespelare som kommer utifrån. Så att det blir väldigt intensivt. Men det blir lite som ett kollo. Eller man lever i en bubbla. Så ungefär 3 veckor av repetition. Och sen så blir det här resultatet. Jag har fantastiskt duktiga folk som jag jobbar med. Jag brukar säga det. Tack för att ni får oss att se bra ut. Vi startade ju Konsummusikalen med att han i princip skakar hand med Bessemer eller åker iväg och ska vad heter det? Köpa den här metoden, Bessemer-metoden eller Bessemer-processen. Det började vi och sen så slutade vi då i modern tid. Och det var verkligen någonting jag ville få fram. För i all den här researchen som jag gjorde så var det ett uttryck och jag har försökt leta efter var det kommer ifrån. Ska jag kolla. Jag tryckte på baksidan av programmen. Och jag funderar om det var Carl Fredrik som sa det, alltså Konsums barnbarn. Gå din väg rakt fram och verka vad du kan på den väg du fått dig förlagd att vandra. Liksom gångna släkten röjt väg för dig, så må du i din tur röja mark för andra. Det tycker jag är så bra. Att det liksom, för att ta oss framåt måste vi se tillbaka på det som har varit. Och leda vägen för kommande generationer. Så att det var min drivkraft. Men det var ett stort projekt. Vi var väldigt, väldigt trötta efter det här. Och kanske lite därför som vi beslutade i somras. Då, för vi satte ju upp en Högbo-uppsättning varje sommar. Men då gick vi tillbaka till någonting vi faktiskt hade gjort. Så jag behövde inte skriva ett nytt manus. Men innan vi går in på Högbo så tänkte jag prata lite om brukskåksungar. Alla i ensemble bara, vad är det för namn? Brukskåksungar. Det har skämtats väldigt mycket om andra ord i det namnet. Men jag, när jag guidade på Smedsgården i somras, för jag fick den förfrågan i våras, att ja, men skulle du kunna guida då? Lätt. Jag tycker att det har varit så himla roligt. Och jag har ju fått umgås med Tommy och Gunnar i princip varje dag. Så researchen till brukskåksungen var liksom covered, om man säger så. Det var bara ett nöje och en ära. Ja, vi var väldigt trötta. Alltså vi har ju då producerat i fem år. Ungefär Halloween-pjäs, sommarpjäs, musikal och allt däremellan, konserter och så.
Och jag brukar säga det, ja men vi kör på, vi är unga och dumma, det spelar ingen roll. Så länge det går, så länge det kommer publik så är det så värt det. Och det har det gjort. Så att, men vi var väldigt, väldigt slut. Vi hade skrivit om en stor kvinna, Vilhelmina Skog, och vi hade skrivit om en stor man, Konsun. Och så hade vi ett manus till nu i höstas. Eller inte ett manus i sig, men vi hade en idé. Och den kastade vi i sopra. Det var liksom, det här kan vi inte göra. Vad vill vi göra? Och det kändes så himla länge sedan man ställde sig själv den frågan. Vad vill vi göra? Och jag sa det att, fasen. Vi har skrivit om en stor man och en stor kvinna. Jag vill göra någonting med barn. Jag vill skriva om barn. Och så vill jag ha massa barn på scenen och mer energi. Och Viktor var så här, jag vill göra någonting rockigt. Jag vill lägga till ett band. Lite elgitarr, trummor. Ni hör ju på musiken som har varit på Konsten och Vilhelmina. Det är lite mer orkester. Viktor som gör all musik, ni kan ju ställa frågor till han också. Det är inte bara jag som pratar. Han har faktiskt en mick där. Men han skriver ju all musik på datorn i ett program som heter Sibelius bland annat. Och nu så skulle han ju skriva... Vi lade till ett band helt enkelt till det där. Det är fortfarande orkester. Orkestern är då inspelad från Vienna Symphonic Library. Yes. Så det är en orkester då i Wien som har suttit och spelat in alla de här ljuden. Och sen så manipulerar Viktor dem. Så att det låter så bra som det gör. Men nu så vill vi ha lite rocklåtar. Vi kan ta trailern till. Ja, det här är reklam. Eller det var reklam. JV Musik och Teater i samarbete med Kulturskolans lilla teaterproduktionen presenterar stolt urpremiären av musikalen Brukskogsungar. Föreställningen spelas den 18-20 oktober på Teatern Folkets Hus i Sandviken. För biljetter och mer information, gå in på sandvikenfo.se eller Folkets Hus reception. Varmt välkomna! Yeah. Jag gillar att visa, ni vet, repetitionsbilder, att saker faktiskt har hänt eller repats inför. Jag tycker det ibland är mycket roligare att kika på än själva hur det blev eller resultatet. Men vi ska faktiskt kolla lite på det också. Kulturskolans lilla teaterproduktionen, helt bedårande. När vi pratade med Ulrika på Kulturskolan så var det verkligen, hon sa direkt att jag har en grupp till er. Okej, okay, yes. Men vi ska inte hålla någon audition eller så här. Vi brukar inte hålla auditions. Folk brukar säga, jag vill vara med. Vi säger, okej. Okay. Och sen så är de med. I princip. Så om någon vill sjunga eller spela teater någon gång så... Vi söker alltid folk. Men nu var det barn. Och jag var livrädd. När vi träffade dem första gången så satt vi i en ring. Och i princip alla barn sa, jag vill inte sjunga. Jag vill inte dansa. Alltså, de sjöng och dansade. Det var, tror jag, det roligaste projektet jag någonsin har gjort. Det var... För nu... Jag som historiker, typ, slog mig i huvudet flera gånger. För jag gillade inte de valen jag hade gjort. Men... Och jag pratade jättemycket med Gunnar och Tommy om det här. Att... jag vill ha med Manghilds historia från Smedsgården. Men jag vill ha med Hedda Tysklind. Som levde då. Och sen skolan på andra sidan kanalen, när den byggdes. Och så, alltså, ni förstår. Det finns otroligt mycket bra berättelser i Sandviken. Och de här personerna. Och jag säger som Tommy och Gunnar gjorde. Skit i det. Så jag skit i det. Och tänkte att ja, men så länge jag kan motivera varför jag gör som jag gör. Alltså när Hedda Tysklin undervisade då på den här nya skolan, eller ja, skolan där bakom. Eleverna kanske inte gick varannan vecka i skolan för att det var 78 ungar. Utan det var väl ungefär 74 i varje klass på Lassolasgården. Och då kanske inte var så här, man gick var tredje dag. Och halva klassen gick så, ni vet allting. All sån där research från att jag vill ha med Sigrid Göransson till exempel. Ja, hon var 2 år när det hände.
Men så länge jag kan motivera det. Ja, men så det finns ju något så himla fint som heter typ konstnärlig frihet. Och den utnyttjade jag. Och jag tyckte att det blev ganska så bra. Jag fick med mig Hallelujasmeden, Manghild, Hedda Tysklind, Magister Samuelsson. Jag fick låna en bok av Tommy om Magister Samuelsson. Jag hade ett problem. Ni vet ju, jag pratar mycket om att pjäserna i sig och sådär. Men i det här så är det också mycket, vad ska de ha på sig för kostymer? Vad ska det stå på scenen? Oh shit, ska vi ha bänkar, skolbänkar som vi drar in och ut? Kan vi låna dem från museet? Okej, vi har 18 barn på scenen. Och alla ska ha skolbänkar. Jag pratar mycket med Jonathan Etreus då, som både spelar och koreograferade den tillsammans med Olivia Molin. Och han sa det att det skulle varit så mycket bättre med bara vanliga bänkar med, som man kan bara lägga på varandra och sen skicka ut dem. Men ska vi inte göra så? Vem vill långbänkar utan ryggstöd? Vi får se. Sen läste jag den här fantastiska boken som Magister Samuelsson har skrivit. Och han uttryckte sin, han uttryckte sin, inte förtvivlan, men han var väldigt förbluffad när de byggde den här nya fina skolan. Han skriver att de frågade byggmästaren då, men långbänkar utan ryggstöd. Och då säger de att, så att de lätt kan flyttas undan vid dans. För man använde nämligen skolan för som, alltså det var basarer och väckelsemöten och hej faderullan lej. Och då skulle man ju ta bort det. Så eleverna satt på bänkar utan ryggstöd. Och jag bara, oh yes! Så att ibland kan det ju vara väldigt skönt med den här researchen. För det går, man kan tänka liksom att det går lättare på ett sätt än att hitta på en handling. Utan man har en, man har Manghilds handling eller man har Konsum. Vi vet att han föddes då, han dog då. Då gick det i konkurs och så vidare. Jag sprang... När vi repeterade en sommarvals, det gjorde vi här inne. Och jag guidade på Smedsgården, sprang lite emellan. Så efter jag hade guidat och sprang hit, repeterade med dem. Och så fortlöpte det. Tills vi skulle flytta till Högbo. Och när vi var på Högbo så hade ju Tommy och Gunnar hand om guidningen på Smedsgården. Och de kollade mycket i material. Ni vet, det finns ju 100 grejer där. Som man kan kolla upp och som vi borde kolla upp någon gång för att se historien bakom. Och då hittade de massa roliga grejer som man kan prata väldigt länge om. Men också ett häfte med Magister Samuelssons musik som var tryckt då i det här häftet. Vill ni veta mer om det så ta tag i Tom och Gunnar. Men det här häftet var i alla fall Magister Samuelssons verk. Han var ju musikalisk, ni kanske vet allihopa. Han var ju väldigt musikalisk, så det lilla häftet fick ju också vara med i utställningen i Duromol som också var i somras på Smedsgården. Viktor fick låna hem det här häftet och översatte de här noterna då till in i datorn, musik. Så det finns faktiskt att lyssna på. Det heter The Swedish National March stod det på den. Composed Viktor Samuelsson. Fredrik Viktor Samuelsson. Och det finns att lyssna på YouTube. Jättefin musik. Och den spelades även när drottning Sofia och Oscar den andra var i Sandviken. Och gossarna skildrade sina trajvar. Ni har säkert hört om den historien allihopa. Så det känns som att jag bara babblar. Men musiken valde vi faktiskt att använda snutt av. Samuelsson var med lite grann i föreställningen. Och Hedda Tysklind och så. Men vi valde faktiskt att dels ge plåttacket. För det var liksom typ ett måste. Jag bara, Viktor, vi måste ha Samuelssons Sandviken-marschen i plåttacket. Och jag behöver elgitarrer på den. Alltså för jag tänker så här, gud vad kul. Undrar om Samuelsson ler eller grinar över det.
Men så blev det. Den blev med elgitarrer och jag tyckte det lät fantastiskt. Men vi ska lyssna på en scen. Det var därför vi valde att plocka ut den scenen från filmen. För att den melodin spelas där. Och vi ser lite grejer som finns på museet. Som vi så fint fick låna. Jag säger hittigt. Salmen. Ja, precis. Den här Samuelssons, vi lät det vara, det är själva salmen som de sjunger. Texten har jag själv skrivit. Jag ville att det skulle vara lite Sandviken patriotiskt typ. Ja. Så det är en liten scen före. Ja, just det. Det är en liten scen före. Och det är också så här typiskt min humor. När man repar med barn. Och publiken förstår. Hur många har sett Brukskogsungar? Ja, ah, det är nog det. Kett. Kul. Jag hoppas ni tyckte om den. Så att jag bara står här och bara, ah, det var så bra. Jag tyckte det var jättebra. Det var roligt i alla fall att göra. Mycket med snärtiga repliker. Tempo i handlingen. Och ja, vi har klippt ut en liten scen. Som Hedda Tysklind. De ska... vi tar och sjunger lite en psalm. För jag tänker så här, förr i skolan, vad gjorde man då? Man tog av sig kepsen när man pratade. Man steg fram, man kanske inte räckte upp handen. Den biten sket jag i den här scenen för. Konstnärlig frihet. Ja, men det är så typiskt. Liksom, när publiken förstår ju att hon kommer ju inte sätta sig på scenen på en orgel. Vi har inte en orgel, en tramporgel som ska sitta och spela på. Utan hon hade kanske gått in i byxan. Hur gör vi för att publiken ska förstå att hon spelar? Ja, men det förstår man. Hon får stå och vifta. Och så hör man den här orgel, gamla svenska tramporgelmusiken. Men barnen skiter i det. De bara, men ska fröken inte spela? Skitsamma. Vi ska se det i alla fall. Men det är typiskt min humor. Vissa kanske inte förstod det, men jag tycker det är så kul när man säger att ja, men nu kör vi. Ja, men det är Victor som trycker play. Men jag tror att vi tar och sjunger lite. Ja, ja, det är ju ingen småskoleklass det här, så i er ålder, var goda att bete. Kom, kom. Jag vet inte hur man ska bete sig i min ålder. Jag har aldrig varit så gammal förut. Ja, Stina, hör du va? Ska fröken inte spela på orgen? Nej. Ja? Lisa fröken, Mr. Samuelsson spelar alltid när vi ska sjunga. Jaha, men det behöver inte jag. Ja? Kan fröken inte spela? Jo, men jag står bra här. Fler frågor? Hem och barn, bara början. Tänk en pension. Man är som ett jäkla jon. Gud hör, så säg inget som du ångrar. Men inse att vi är fångar. Nu tar du väl i. Det är i alla fall inte hyckleri. Vi står här helt utan någon röst. Rätt när de där uppe smeker sitt kroppsfett. Grädde i kaffet, nej gumman, det blir kanon. Vi står här helt utan någon röst. Rätt när de där uppe smeker sitt kroppsfett. Vi är yrkesarbetare. Inte hänger väl på lite grädde. Spjärna emot djävulen Jesus. Du Jesus har jag klarat mig utan längre. Och direktören vet att vi behöver mer arbetskraft under vettiga förhållanden. Men vad gör han nu när konsumen har gått i jord? Han kanske borde låta honom svara. En dag i sänder i dina händer. Tjäna din bröd i ditt anletes svett. Se och förlåt, du kommer.
låter med dina orden som bränner hett. Herre, ge oss en dag i sänder, vårt liv är i dina händer. Ja, mycket symbolik i den här scenen var det. Just med männen tar över vapnena och dansar med det. Och vi ser barnen skutta runt bland de här vännen. Mycket, mycket symbolik och mycket roliga detaljer som jag kan typ prata om jättelänge. Men jag tänkte på någonting nu när jag tittar på det här. Sandviken-målet har ju några av skådespelarna fått kämpa med. För det är ju så, Helena Wallin som spelar Hedda Tysklind, hon är från Göteborg och hon fick en låt i år som var typ, hon ska nog ta klara av det. Jag skrev en låt på Sandviken mål och hon höll ju på att få panik. Men hon klarade faktiskt av det själv. Jag tyckte hon gjorde ett jättebra jobb. Och även Johan som spelade farsan, han är från Värmland. Och han, du ska inte kuta på bruker. Alltså han fick ju också till det rätt så bra. Men det är så kul att jag väljer just dem. Varför alltid de som får Sandviken-målet? Och jag sa det till dem också att men det är lugnt, det är lugnt. Ja, men de kommer ju höra att jag inte sjunger Sandviken-mål. Det är ju jättesvår dialekt. Jag försökte liksom säga att men tänk på typ norska och dalmål med typ Norrland. Lite upp och lite ner. Så det var jätteroligt att få jobba med dem. Med Sandviken-målet. Och framförallt vad jag sa till dem. När vi skulle köra helt enkelt. Var ju liksom att. Ja men du Helena. Alltså det här är ju typ 1870-90-tal. Sandviken-målet har inte uppfunnits än. Det är lugnt. Det kommer efter. Så att det gick som smort ändå. Otroligt fin grupp. Bra barn. Tyvärr så spelade vi inga skolföreställningar med den här. Det är en annan historia. Det är synd för både med Vilhelmina Skog och Konsun såg vi till att det blev av helt enkelt. Att få dit skolklasserna. För det är jätteviktigt i utbildningen. Och framförallt att lära känna sin egen historia. Sitt eget ursprung. Det tycker jag är bland det bästa efter vi har gjort. Ja, men till exempel Konsun så fick man liksom, lyssnar man lite där. Och man hörde folk som sa att wow, jag är stolt av att vara från Sandviken efter jag sett det här. Shit. Den känslan tycker jag liksom, då har vi satt det. Ja. Men annars så går vi in på Högbo. Vi lade det som en egen grej. Nu blev det jätteljust. Jag kan ju berätta lite kort.
En sommarvals skrevs i Trelleborg. Vi satte upp den första musikalen som jag och Victor gjorde i Giv musik och teater. Sen så satte vi upp Giv vakt på bruket. Jag fick höra av Gösta Hammar, vet ni kanske vem det är, äldre, väldigt äldre herre på Högbo, som var med när, vad heter det, militärerna var där. Och det var, och jag sa det till Bosse Hedblom på arkivet också, men det har varit militär. Han säger att de låg och kastade kniv i dörrarna inne på herrgården. Och Bosse kliar sig i skallen. Ah, nej, det har jag inte hört om, att det skulle vara militärer som låg på hö inne i gamla herrgården. Men sen så hittade vi papper som faktiskt bevisade. Och jag valde att sätta upp, jag är jättemilitäriskt, militärhistoriskt intresserad. Så det tyckte jag var jättekul. För då kunde vi låna lite såna här jättemysiga kläder i vadmal från Gästriklands militärhistoriska förening. Sista föreställning, 30 grader varmt. Och alltså jag tyckte att det var helt rätt för hela den här perioden som vi repeterade det här på Högbo utomhus. Det vällde ner, det regnade och de här två tjejerna, också hade vi två barn med i föreställningen. De frös ju arslena av sig, de tyckte ju att det var jättejobbigt. Och sen när vi spelade, då kom solen. Och då var det rätt åt de här som hade gått och, det är lite regn, det gör väl ingenting. Det är lite extra känsla i de här kläderna. Så de höll på att typ krevera, men det gick bra ändå. Nästa år, tredje året, så satte vi upp Stålfjäder och sidenband. Det hade efterfrågats ett litet lustspel, ett musikaliskt lustspel om Konsum. Jag tänkte, no way, jag är inte redo för det än. Så det första som händer i den lilla musikalen är att vi satte Konsum och Betty på en droska till Sandviken. Vad händer när katten är borta och råttorna dansar på bordet? Så det var den. Jätterolig. Sen satte vi upp Klackspark. Lite mer humor, raskare satir. Den utspelade sig. Det här är faktiskt det modernaste vi har gjort. Jag älskar ju historia. Men 1957 är ju inte så länge sedan. Men vi valde att sätta upp den i 1957. Det planeras inför fotbolls-VM och allt sånt där. Det ska spelas in en film. Men också framförallt var att 57 så rustade de gamla herrgården och upptäckte de här fina takmålningarna som finns. Som gjorde att herrgården blev bevarad. Och jag vävde in allt det där om att det rifs, rifs, rifs. Det är som att Sandviken har fått klåda. Ja, men snart kommer ett fint lasarett vara byggt. Och det kommer ju aldrig läggas ner. Mycket sånt. Jätteroligt tyckte jag. Men framförallt för att det handlade om filminspelning. Det var ett kreativt gäng och jag fick verkligen pika om dåliga skådespelare och kostymerna som aldrig höll och regissören var dum i huvudet. Nej, det var väldigt roligt i alla fall. Yes. Sen förra året då, en sommarvals. Nästan. Det är samma namn. Men det blev nästan en helt annan föreställning tycker jag. Så det är jätteroligt att faktiskt våga ta upp ett verk igen som jag har lagt på hyllan och göra om det med nya skådespelare. Evelina spelade tjejen. Jag spelade ju faktiskt i båda. Och sen så har vi den här fantastiska. Vad blir det nu? Ja, vi vet i princip vad det blir. Det kommer bli jävligt roligt i alla fall. Jag kan säga som så att det kommer bli lite mer av en deckare. Mer ska jag nog inte säga. Jag vet inte vad den ska heta. Vi har bokat datumerna redan. Så vi vet när det ska spelas. Förhoppningsvis. Och hoppas att ingen vill lyfta sig då. För då vi är herrgården upptagen. Men så det planerar vi inför i alla fall just nu. Annars har vi ganska mycket ledigt nu. För vi är ganska trötta efter alla föreställningar. Ja, musikaliskt lustspel allihopa. Det var ett ord som vi faktiskt tog väldigt, väldigt länge att försöka få till. Vad ska det vara? En revy? Eller nej. En buskis? Nej. Vi gillar ju musikal. Så då ville vi ha det med i ordet. Ett musikaliskt lustspel låter ju väldigt bra. Så det är faktiskt en term som jag sökte på internet. Okej, det är ingen... Jo, det var faktiskt ett manus från 30-talet som hette någonting... Vonneur, ett musikaliskt lustspel. Men annars så... Efter vi har gjort de här och skrivit musikaliskt lustspel för att
vad är musikal? Det är ingen genre. Musikal kan vara hiphop, opera, det kan vara en jazzmusikal, det kan vara en jukeboxmusikal, bara ABBA-låtar. Musikal är ingen genre, utan det handlar bara om att man berättar någonting med sång och musik och teater. Så ja, därför är det ett musikaliskt lustspel i en akt. Fri entré på alla. Jag hoppas ni har sett något av dem. Hur många har sett något av dem? Då vet ni andra vad ni ska göra i sommar när det här kommer upp. Nej, men det brukar vara ganska kul. Vi är verkligen så att musikal eller kultur ska vara tillgänglig för alla. Oavsett allt. Ja, nej, men så vi var liksom, ja, men vi har fri entré, man får komma och sätta sig, man kan gå därifrån annars. Man kan efter föreställningen lägga att, ja, nej, men och jag har någon krona, det här, tack. Eller om man tyckte att det var värt en 500-lapp eller en 20 eller så. Så mottages det jättegärna av våra skådespelare. Men annars är det, ja, men det ska vara öppet för alla, vi ska inte stänga av någonting på Högbo, utan det ska vara tillgängligt öppet för alla helt enkelt. Vi ska kolla på en film som vår kära, vi pratade om honom innan, Emil Holmgren har klippt ihop. Och det handlar i princip, för i år så firade GIV musik och teater. Jessica, GIV för Jessica och V för Viktor. Vad heter det? 5 år, men också så firade vi 40 föreställningar på Högbo. Vi satt upp 40, vi spelade 40 föreställningar helt enkelt. Och 100 föreställningar med vårt företag. Och det var ju innan, den här gjordes då innan Bruksskogsungen, så det är ingenting från den. Men jag tycker den är lite rolig. Sen så finns det jättemycket videor på de här evenemangen, bakom scenen, filmer och sådär. Men det kanske är lite för internt, så vi valde bara den här. Thank you.
Yes. Vad det? Ja, nu tycker jag vi fikar lite. Och har ni några frågor så är det bara att hojta. Tack för att ni ville lyssna.